Det är ju bakom mig som Trafikverket har stoppat bygget till Förbifart Stockholm. De uttalade sig i måndags och gick ut med att säga upp avtalet till LSAB. Idag är bygget helt stilla och det är ingen här. Vi pratade med Trafikverket på plats och de hänvisade till ett pressmeddelande. Det har stoppats på grund av att LSAB inte uppfyller kraven för en bra arbetsmiljö. Än så länge oklart när bygget ska fortsätta igen. Trafikverket håller på att hitta nya entreprenörer och upphandlingen pågår fortfarande.